Nej, men det är the ultimate dream. Hej och välkomna till äntligen en ny vlogg. Hej älsklingen. Jag har... Vill du upp? Kom då. Kom då. Jag har legat sjuk sen i söndags. Så att det var noll uppdatering på typ någon plattform. Vilket fett har jag faktiskt. Fick mig och blev också kreativ. För jag började tänka liksom vad jag vill göra. Alltså du vet, massa saker. Skitsamma. Man bara getting deep. Men... Eller kort, alltså jag vill liksom börja sjunga lite mer. Det är ju the ultimate... nej men det är ju the ultimate dream. Skitsamma, men ja, det är onsdag idag. Som ni såg så började dagen med ett fightbox pass. Jag kände det för att igår när jag kände att jag var frisk igen. Så bara vi restartar friskheten med ett jäkla mördarpass. Så jag har skitskönt, jag känner att jag är full med energi. Jag skyndade mig hem, hade ett morgonmöte, åt frukost medans. Och nu är det dags att jag måste jobba i kapp. Så att jag har ju missat lite jobb nu på grund av att jag är sjuk. Jag ska hoppa in i duschen nu först bara. Och sen har jag lite saker att göra. Jag ska till tandläkaren för att ta bort mina... Festen, de här flupparna jag har haft för mina tandskenor. För jag är ju typ klar. Men jag kommer ha dem tills nästa vecka. För då ska jag make the last finish. So excited. Så ska vi gå till bort dem. Sen ska vi gå och spraytanna mig. Känna att I need it. Sen efter det så blir det faktiskt hem och fortsätter jobba. För jag kommer inte hinna jobba klart innan allt det där. Och jag har massa bokföring. För det är lite pyssel hemma också. För jag känner att min bokföring, alltså skämt. Alltså skulle Skatteverket komma och vill kolla igenom den. Jag vet inte om det går. För att jag ser på mina kvitton. Det är så utsuddat. Så jag måste lösa det här. Jag tänkte att jag ska gå förbi någon så här bokhandel. Eller någon sån här pysselgrej. Och köpa saker och bara strukturera upp. Lite så. Och sen ska jag öva sång. På grund av att jag har fått frågan att sjunga på event. Men jag känner att självförtroendet. Och jag övar liksom inte här. Så jag bara har inte känt mig redo att tacka ja. Men jag vill ju tacka ja till sånt, så att jag började faktiskt igår kväll att öva lite. Och det var skitkul, så att jag tänker att ikväll ska jag ha en hemmakväll, öva sång, typ rensa. Just det, uppdatering, jag har fixat en tavelrugg. För att igår kväll när jag blev frisk sen så var jag hemma och bara började fixa lägenheten. Först och främst så bytte jag mitt soffbord. Och jag vet, nu är det jättefult. En måttband, för jag har måttat Teds mått för att jag ska köpa kläder. Ignore the ugliness där. Jag har ju haft mitt glasbord. Men jag vet inte, det tar ganska mycket plats. För den, alltså det är ganska, det är från typ dit till hit. Väldigt brett och extremt tungt. Och nu kände jag, nu är det väldigt kaos för det här är min jobbsession. Att typ att det kanske bara liksom räcker med med den här bänken. Så att nu kommer ni in till mitt skämsrum. Här just nu är... glasbordet. Jag funderar på att ställa ner det och ha det på paus. men det var inte det. Och jag har en ny matta också. Från Trend Carpet. Cozy. Det här fixade jag. Okej, hiss eller diss. Snälla säg hiss, annars blir det jättejobbigt. Men vi hoppar in i duschen. Mwah. Jag tror jag fick ett paket. Ja, du hörde också det. Men gud, jag kan inte ens öppna. Tänk stanna. Oh my fucking god.
Hallå, Michaela. Ja, jag fattar. Nu är jag på väg till tandläkaren och jag har inte fixat mig för jag ska spraya tandläkaren efter, så det ser ut som skit. Men det är samma, nu går vi till tandläkaren. Ska vi filma? Tänkte filma lite om jag kan. Så, nu har jag precis varit hos tandläkaren. Det gick så bra. Nu har jag inga pluppar i munnen längre, så skönt. Men nu, jag har tid nu på att bromsa för jag ska spruta tänderna med. Så vi går in. Before. Efter. Oh my god, jag har spruta tänderna med och jag känner mig så jävla snygg. Men jag har skitbråttom för jag har ett möte om 20 minuter. Så jag måste springa hem. Så nu är jag hemma, mitt möte bara om 10 minuter och så klockan är 20:03 och jag har inte ätit någon lunch. Så jag måste snabbt försöka lösa det så jag kan äta lunch också. Lite lax i ugn lite snabbt sådär. Bra. Toppen. Det är väl bättre. Jag vet inte vad du sa på maten. Superhärtig kost. Event. Ny kökschef. Det här är ett lite mer. Med stort liksom, fokus på maten. Alltså det vi tänker då. Att vi vill ju locka vara en mer en lyxig. Nu är mötet klart. Oj, jag hann inte förklarat min lunch. Så att nu blir det liksom lunch klockan 4. Bra. Hej, lite sallad. Ska vi se om den här är klar. Den här var ju för fan inte ens klar. Helvete. Och så in med laxen igen. Okej, men vad kul. Jag är lite sugen på att gå över till historien. Nu ringde hon. Ja, de bitarna. Så hörni, nu laxen är klar. Jag har hällt upp all mat. Alexander ringde sig och pratade lite. Men nu ska jag äta. Och det är så mycket ett nu känner jag. Men jag ska kolla på ett YouTube-klipp medan jag äter min lunch, middag, vad fan det blir. Och sen måste jag jobba. Så yeah, eat. Det blir JLC:s nya miljö. Alltså lax i min heart. Lax och kikärtor. Kolla. Du ska alltid upp du. God morgon och hjärtligt välkomna till JLC datingprogram. Exakt så, här står vi. Vi är redo för att hitta kärleken till Niklas. Det har gått länge nu. Ut och gå, ut och gå. Kom Ted. Alltså det ser galen ut. Vill du ha mat? Titta, nej. Varsågod. Ja, varsågod. Osäker. Så vill pappa på husen och bara perfekt. Så, nu ska jag öva lite mer sång. Det gick inte bra förut idag när jag skulle sjunga. Jag tappade mitt confidence. Yeah.
Men hörni, ses i nästa video.